Hejsan, Tobbe här. Det är den 23 januari och vi ska ta en titt på OMX S30. Men först, ni tittar väl på Trader TV klockan 12 varje dag. Vi kommer ändra och styra över och ändra formatet lite grann. Det kommer se ungefär likadant ut, men istället för att köra 5, 3 index, 2 råvaror varje dag så kommer vi variera det här. Idag blir det 4 index och 1 dagens dags för dagens, som jag kommer kalla det för, eller någonting liknande, som jag smög in lite grann smått igår. Och då tittade vi på Sandvik, och då sa jag att det var ju där vi tittade på Sandvik, och då sa jag att Sandvik kan bli väldigt intressant. Så här intressant hade jag ju inte trott att det sen skulle bli på eftermiddagen, men det blir det. Ett intressant case. Och idag tar vi upp någonting annat som jag tycker mig se någon form av edge eller så. Ibland blir det rätt och ibland blir det inte rätt, men ni får gärna titta. För det kommer bli betydligt mer spännande att följa Trader TV framöver. Igår såg det ut så här på OMX. Vi ser att priset skvalpade omkring lite inledningsvis, men tog fart upp och presterade ett nytt års- och 13 års högsta. Och föll tillbaks lite grann på slutet, men stängde ändå på behagliga 0,4% plus. Och tittar vi i dagsgrafen så ser kursstapeln ut så här. Den här varningssignalen som vi fick i tisdags, den eliminerades ju, även om priset föll tillbaks lite grann under den nivån då. Men vi ser ändå att det råder en viss osäkerhet när vi kommer upp på de här nivåerna. Tittar vi på Heiken-staplarna så är de trygga och fina utan svansar på nedsidan och ganska tydliga boxar. Så de säger att nej, det är ingenting att vara orolig för. Det är uppåt vi ska. Och det tror jag fortfarande att det är. Och dessutom så går vi in i ett av de bästa månadsskiftena historiskt sett då, januari-februari-skiftet. Som ni för övrigt kan läsa om på E2 Tradings hemsida. De har väldigt bra sådana här OMX Alert som jag tycker ni ska bevaka. De är riktigt, riktigt bra. Hur som helst så står då det här positiva månadsskiftet i kontrast med den edge som vi helt bortser från tidsfaktorn. Så har vi faktiskt en edge på 10 dagars sikt som är negativ. Eller negativ, den är mindre än 50% rättare sagt. Lite beroende på hur man räknar och vilka kriterier man ställer upp, så ligger den strax under 50% chans att kursen ska stå högre om 10 dagar, som då innefattar det längre månadsskiftet. Men som sagt, månadsskiftet januari-februari är historiskt starkt, och vi får väl se. Jag kanske öppnar lite svagt neråt idag, men jag skulle mycket väl kunna tänka mig att köparna kommer tillbaka någonstans i den här zonen, och då kan vi faktiskt haka på. Det är lite stort avstånd nu ner till 20 dagars glidande medelvärde, men en inledande rekyl ser jag som väldigt positiv, framförallt om vi kan komma ner kring de här nivåerna här. Ett positivt omslag här, och det kan vara läge att gå lång och kanske gå lång över månadsskiftet. Tycker man att det här är jobbigt, då kan ni gå in och titta på Öhman. De har ju ett certifikat som heter TOM, Turn of the Month, som är ett certifikat som ni kan köpa för att vara med i månads, ta nytta och ta del av månadsskifteseffekterna utan att göra ett smack. Ni köper ett sånt och sen tar den bara position i terminer över månadsskiftet. Sen lägger den sig neutral, och då får ni Stibor minus en liten räntesats under resten av månaden. Hur som helst så ser jag tecken på att indexet för tillfället är något lite överköpt. Vi ser att gummisnodden är hårt spänd på ovansidan. Ska vi inte ta för mycket notis om det när vi har en så här positiv trend som vi har. Men vi har en, som sagt, en hårt spänd gummisnodd. Stokastik befinner sig långt upp och börjar minidivergera mot priset här då. Och när så sker så ska vi vara lite försiktiga med att ta position på utbrott. Vi avvaktar istället rekyler och ser att köparna vågar sig tillbaka, så då kommer det också eliminera avståndet ner till 20 dagars glidande medelvärde, som gör att vi har betydligt bättre förutsättningar att kliva på för en uppgångsfas här över månadsskiftet.